Lektion 1. Att omfamna kulturell mångfald. Jag kan knappt vänta på att fördjupa mig i olika kulturer. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Att resa kan lära oss så mycket. Absolut. Varje kultur erbjuder unika traditioner och seder. Har du specifika länder i åtanke för dina resor? Jag har alltid velat besöka Japan. Deras seder är fascinerande. Det låter fantastiskt. Teceremonierna och körsbärsblomsfestivalerna är hisnande. Precis. Jag skulle gärna vilja uppleva deras unika sätt att se på gästfrihet. På tal om gästfrihet, marockansk kultur intresserar mig. Har du hört talas om deras kök? Ja. Kryddorna och smakerna är fylliga och aromatiska. Tagine låter utsökt. Jag kan nästan smaka det. Att dela måltider är en så viktig del av deras kultur. Jag håller med. Mat för verkligen människor samman. Hur är det med latinamerikanska kulturer? Jag älskar Latinamerikas livfulla atmosfär. Festivalerna är så färgglada och livliga. Ja. Musiken, dansen och gemenskapsandan är smittsam. Jag var en gång på en salsafestival och det var oförglömligt. Det måste ha varit kul. Att lära sig danser är ett fantastiskt sätt att få kontakt med en kultur. Absolut. Jag tror att kulturell fördjupning hjälper oss att förstå varandra bättre. Ja, verkligen. Att resa öppnar våra sinnen och hjärtan för olika perspektiv. Jag hoppas att vi kan resa tillsammans en dag. Det skulle vara ett äventyr. Det låter fantastiskt. Tänk dig alla minnen vi skulle skapa. Ja. Låt oss göra en lista över alla platser vi vill besöka. Bra idé. Världen är full av upplevelser som väntar på oss. Lektion 2. Drömmer om Sydamerika. Har du någonsin varit i Sydamerika? Nej, jag har inte haft chansen än. Men jag skulle gärna vilja åka. Det är en fascinerande kontinent med så stor mångfald. Absolut. Jag har alltid velat utforska Amazonas regnskog. Amazonas är otroligt. Djurlivet där är olikt någon annanstans på jorden. Ja. Jag kan tänka mig att det måste vara spännande att se exotiska fåglar och andra djur. Definitivt. Jag var på en rundtur en gång och det var en oförglömlig upplevelse. Det låter fantastiskt. Vilken var höjdpunkten på din resa? Att se en rosa floddelfin var oförglömligt. De är så lekfulla. En rosa floddelfin. Det där måste jag verkligen se. Du borde definitivt lägga till det på din reselista. Vad mer intresserar dig i Sydamerika? Jag är ivrig att besöka Machu Picchu. Historien och arkitekturen är fantastisk. Machu Picchu är hisnande. Vandringen dit är också ett äventyr. Jag har hört att utsikten är spektakulär från toppen. Det är de verkligen. Man känner sig som att man är på toppen av världen. Jag måste börja planera min resa. Har du några restips?
Jag rekommenderar att man lär sig några grundläggande fraser på spanska. Det hjälper att få kontakt med Det är ett lokalbefolkningen. bra råd. Jag borde fräscha upp mina spanska kunskaper. Se också till att prova lokala maträtter. Varje region har sina egna unika smaker. Jag kan knappt vänta. Mat är en stor del av reseupplevelsen för mig. Det är det verkligen. Varje måltid berättar en historia om kulturen. Jag blir bara mer och mer exalterad över tanken på att besöka Sydamerika. Det borde du vara. Det är ett äventyr fyllt av skönhet och förundran. Lektion 3. Förberedelser inför en rolig dag. Vi bör också ta med lite solskyddsmedel och insektsspray. Bra tänkt. Jag vill inte ha någon solbränna under vår stranddag. Precis. Förra gången glömde jag solskyddsmedel och det slutade med att jag såg ut som en hummer. Det måste ha varit obehagligt. Hur lång tid tog det att läka? Några dagar, tyvärr. Lärdom. Jag ska se till att packa tillräckligt med solskyddsmedel till oss båda den här gången. Utmärkt. Vilken solskyddsfaktor föredrar du vanligtvis? Jag använder vanligtvis SPF 50. Bättre att vara på den säkra sidan. Jag kanske behöver låna några av dina då. Jag brukar glömma att ansöka igen. Inga problem. Påminn mig bara när vi är på stranden. Det ska jag. Och hur är det med insektssprayen? De där irriterande myggorna kan vara obevekliga. Jag vet. Jag rekommenderar ett naturligt avskräckningsmedel. Det är effektivt och luktar gott. Du har rätt. Jag skulle föredra att undvika kemiska sprayer om möjligt. Absolut. Vi borde också ta med oss lite uppfriskande drycker för att hålla oss hydrerade. Vad sägs om att göra en sats med infusionsvatten? Det kan vara fruktigt och gott. Det låter fantastiskt. Vi kan använda jordgubbar och mynta för en uppfriskande twist. Nu längtar jag verkligen till vår stranddag. Det låter perfekt. Jag med. Sol, snacks och uppfriskande drycker, vad mer kan man önska sig? Ingenting alls. Låt oss planera att komma tidigt för att säkra en bra plats. Bra idé. Jag ska börja packa ikväll så att vi har allt. Perfekt. Vårt strandäventyr kommer att bli jättekul. Nummertecken, bakgrund. Lektion 4. Tips för matinköp. Jag tycker vi borde lägga till läsk på vår inköpslista. Bra idé. Har du någon specifik smak i åtanke? Jag lutar åt cola. Det är ett klassiskt val. Jag tycker också om cola. Men jag gillar också att prova nya smaker ibland. Det är en bra poäng. Vi skulle kunna hitta något unikt idag. Absolut. Låt oss kolla dryckesavdelningen och se vad de erbjuder. Och när vi ändå håller på, glöm inte att kolla om vi behöver några snacks. Bra tänkt. Vilken typ av snacks föredrar du? Jag brukar njuta av chips eller popcorn. De är perfekta för filmkvällar. Jag älskar popcorn. Det är lätt och perfekt att dela.
Nu är jag sugen på popcorn. Ska vi lägga till det på listan? Ja, kör på. Vi borde också överväga hälsosamma alternativ. Sant. Nötter och torkad frukt kan vara ett näringsrikt val. Det låter gott. De är också enkla att äta mellan mål på medan vi jobbar. Precis. Det handlar om balans, eller hur? Ja. Att njuta av våra favoriter samtidigt som vi är medvetna om hälsan är nyckeln. Vi borde också kolla om vi behöver några drycker till helgen. Bra idé. Jag tror vi ska bjuda in vänner på en sammankomst. Perfekt. Låt oss också hämta lite kolsyrat vatten. Det är ett uppfriskande val. Det kan vara ett bra alternativ till läsk. Det gillar jag. Nästa steg är att hitta de bästa priserna. Ja. Att spara pengar när du handlar gör allt roligare. Låt oss göra den här matutflykten rolig och produktiv. Lektion 5. Vetenskapens språk. Jag tycker det är fascinerande att de flesta vetenskapliga och tekniska ord härstammar från forntida språk. Ja. Latin och grekiska har djupt påverkat det ordförråd vi använder idag. Ta till exempel ordet biologi. Det kommer från de grekiska orden bios, som betyder liv, och logia, som betyder studier. Precis. Det är fantastiskt hur dessa forntida språk har format vår förståelse av vetenskap. Ett annat exempel är ordet fysik. Det har också grekiska rötter. Jag älskar det. Hur språk utvecklas över tid är verkligen fängslande. Tror du att det hjälper till att lära sig vetenskapliga koncept? Absolut. Att känna till rötterna kan göra komplexa termer lättare att komma ihåg. Det är som att avkoda ett hemligt språk. Ja. Jag tycker ofta om att upptäcka betydelsen bakom okända ord. Har du lagt märke till hur många medicinska termer som härstammar från latin? Ja. Termer som kardiologi och neurologi är perfekta exempel. Dessa rötter hjälper yrkesverksamma att kommunicera tydligt inom sina områden. Kommunikation är avgörande, särskilt inom områden som medicin och vetenskap. Jag tror att studier av dessa ursprung kan ge studenterna större självförtroende i sina studier. Jag håller med. Det skulle säkerligen avmystifiera några av de mer skrämmande termerna. Kanske borde vi inkludera några intressanta exempel i vår presentation. Bra idé. Det skulle göra ämnet mer engagerande för vår publik. Jag ska samla fler exempel på ord med deras rötter och betydelser. Och jag kommer att skapa några bilder för att illustrera våra poänger. Tillsammans ska vi göra den här presentationen både informativ och rolig. Lektion 6. Planera en resa till London. När vi åker till London skulle jag föredra ett centralt läge nära kollektivtrafik. Det låter som ett smart val. Det skulle göra det mycket enklare att ta sig runt. Precis. Kollektivtrafiken i London är utmärkt. Tunnelbanan är så bekväm. Jag har hört att det kan bli ganska trångt under rusningstid dock. Sant,
Men det är en del av upplevelsen. Dessutom kan vi undvika trafik. Ja. Det ger oss mer tid att utforska staden. Vilka områden har du i åtanke? Jag tror att det vore perfekt att bo i områden som Covent Garden eller Soho. De områdena är livfulla och fulla av aktiviteter. Dessutom ligger de nära många populära sevärdheter. Tycker du att vi borde leta efter ett hotell eller en lägenhet att hyra? En lägenhet kan ge oss en mer lokal upplevelse. Bra poäng. Det skulle kännas som att vi hör hemma där, om än bara för en kort tid. Precis. Och vi skulle kunna laga några måltider om vi vill. Matlagning kan vara ett bra sätt att spara pengar när man reser. Vad står på din lista över saker du måste besöka när vi är där? Definitivt British Museum. Jag vill se Rosetta-stenen. Det är fascinerande. Jag vill också besöka Towen i London. Historiska platser är så fascinerande. Och glöm inte Buckingham Palace. Vaktavlösningen är ett måste att se. Det ser jag fram emot. Det kommer att bli en spektakulär syn. Låt oss snart slutföra vårt boende. Vi måste se till att vi är nära alla dessa pärlor. Absolut. Ju tidigare vi bokar, desto bättre förberedda är vi för vårt äventyr. Jag kan knappt vänta på att utforska London tillsammans. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Lektion 7. Balansera skärmtid. Jag tycker att vi borde börja minska vår skärmtid. Det är en bra idé. Jag har märkt hur mycket tid jag spenderar på min telefon. Ja. Ibland tappar jag koll på timmarna när jag scrollar igenom sociala medier. Det kan vara ganska störande. Vad skulle du föreslå att vi gör istället? Vi kunde sätta specifika tider för användning av våra enheter och hålla oss till dem. Det låter rimligt. Vi skulle kunna använda den extra tiden till hobbyer. Precis. Jag skulle gärna vilja läsa fler böcker. Läsning är en underbar flykt. Jag har en hög med böcker som väntar på mig. Vi skulle också kunna utforska nya utomhusaktiviteter. Frisk luft kan göra underverk. Absolut. Att gå på naturpromenader kan vara både uppfriskande och roligt. Vi kan också bjuda in vänner att vara med oss. Att umgås utan skärmar kan vara roligt. Det vore underbart. Brädspel eller gruppaktiviteter skulle vara underhållande. Ja, verkligen. Dessutom främjar det genuina kontakter. Jag tror att det kan förbättra vår mentala hälsa att spendera mindre tid framför skärmar. Mycket sant. Det låter oss fokusera på våra tankar och känslor. Kanske kan vi dela våra framsteg och uppmuntra varandra längs vägen. Bra idé. Ansvarstagande kan hjälpa oss att hålla oss engagerade. Låt oss börja med en skärmfri dag varje vecka. Jag älskar det. Låt äventyret med att minska skärmtiden börja. Lektion 8. Kvällsrutiner. Så fort jag byter om till pyjamas känner jag mig redo att slappna av. Jag kan relatera.
Det är något trösterikt med att ha på sig mysiga kläder. Har du en regelbunden kvällsrutin innan du går och lägger dig? Ja, jag brukar gå och lägga mig 9:00. Det hjälper mig att vakna utvilad. Det är en bra tid. Jag försöker också hålla mig till ett schema. Hur förbereder du dig för sömn? Jag börjar med att borsta tänderna. Munhygien är viktigt, särskilt innan jag går och lägger mig. Absolut. Jag ser också till att använda tandtråd. Tandtråd kan vara ganska tidskrävande, men det är värt det. Ja. Jag känner mig nöjd när jag är klar med min tandvårdsrutin. Vad gör du efter tandborstning? Jag läser ofta en bok för att varva ner. Det skapar en avkopplande atmosfär. Det låter som ett bra sätt att komma undan en stund. Vad tycker du om att läsa? Jag älskar skönlitteratur. Den transporterar mig till en annan värld. Jag föredrar facklitteratur. Att lära sig något nytt innan jag går och lägger mig känns produktivt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Men har du någonsin svårt att lägga ifrån dig boken? Ibland. Jag blir så uppslukad av det att jag tappar tidsuppfattningen. Jag kan se det hända. Vilket spännande sätt att gå och lägga sig på. Hur kontrollerar du din lästid för att säkerställa att du får tillräckligt med sömn? Jag ställde in en timer. Den hjälper mig att hålla mig till min läggdagsrutin. Det är en utmärkt strategi. Det borde jag prova. Definitivt. En välplanerad kväll kan leda till en mer vilsam natt. Håller med. Låt oss båda se till att prioritera våra kvällsrutiner. Lektion 9. Familjeberättelser vid havet. Det var trevligt att besöka din son och deras barnbarn förra helgen. Ja, det var det verkligen. Jag tycker om att umgås med familjen vid havet. Jag förstår varför. Utsikten från deras hus är fantastisk. Absolut. Vi kunde höra vågornas brus genom de öppna fönstren. Det skapar en så lugn atmosfär. Jag skulle kunna sitta där hela dagen. Jag med. Det finns inget som havets ljud. Märkte du hur mycket barnbarnet älskar stranden? Ja. Han var så exalterad över att bygga sandslott. Hans entusiasm var smittsam. Att se honom fick mig att känna mig som ett barn igen. Precis. Han var så stolt över sina skapelser. Jag minns glädjen av att leka i sanden med mina syskon. De där barndomsminnena är värdefulla. Vi borde ta med honom till stranden oftare. Det är ett underbart sätt att knyta an till varandra. Jag håller helt med. Strandutflykter skapar minnen som består. Och de kan lära sig så mycket om naturen också. För att inte tala om det roliga med att plaska i vågorna. Absolut. Kanske vi skulle kunna planera en stranddag med familjen snart. Det låter som en utmärkt idé. Låt oss bjuda in alla. Ja, vi kan packa en picknick och njuta av solskenet tillsammans. Jag kan redan föreställa mig skrattet och glädjen.
familj, hav och god mat, vad mer kan man begära? Lektion 10. Omfamna en hälsosam livsstil. Ja, det har varit fantastiskt. Jag känner mig mycket friskare och mer energisk. Det var underbart att höra. Vilka förändringar har du gjort i dina rutiner? Jag började träna regelbundet och äta mer obearbetad mat. Det låter effektivt. Vilken typ av träning tycker du mest om? Jag har börjat jogga på morgnarna. Det ger mig energi inför dagen. Jogging är fantastiskt. Har du någon favoritrutt? Det finns en vacker park i närheten med naturskön utsikt. Det gör upplevelsen njutbar. Jag kan tänka mig det. Naturen har ett sätt att förbättra vårt humör. Precis. Jag har till och med börjat lägga märke till de små sakerna när jag är ute och joggar. Det är en härlig inställning. Att vara närvarande i nuet är så viktigt. Hur är det med dig? Vilka förändringar har du gjort för din hälsa? Jag har fokuserat på att förbereda mina måltider för att se till att jag äter hälsosamma måltider under veckan. Det är en utmärkt strategi. Det sparar tid och hjälper till att undvika ohälsosamma val. Ja. Dessutom kan jag experimentera med nya recept. Matlagning har blivit en rolig hobby. Matlagning kan vara ganska kreativt. Vilket är ditt favoritrecept hittills? Jag gjorde en utsökt quinoa-sallad med rostade grönsaker. Den blev en succé. Det skulle jag gärna vilja prova. Kan du dela receptet med mig? Absolut. Jag skickar den till dig. Att äta hälsosamt kan vara utsökt. Ja, det handlar om att hitta mat som både ger näring och mättar. Jag känner mig piggare under dagen tack vare dessa förändringar. Det är fantastiskt hur mycket hälsan påverkar vårt allmänna välbefinnande. Låt oss fortsätta uppmuntra varandra på denna hälsoresa. Absolut. Tillsammans kan vi uppnå våra mål och fira våra framsteg. Lektion 11. Dagboksförandets kraft. Har du funderat på att skriva dagbok också? Ja, det har jag. Jag har skrivit ner mina tankar och känslor i flera månader. Det är fantastiskt. Hur har det varit för dig? Det har varit väldigt lärorikt. Att skriva hjälper mig att bearbeta mina känslor. Jag kan förstå det. Ibland känns det terapeutiskt att skriva ner tankar. Absolut. Jag tycker också att det hjälper mig att klargöra mina mål och ambitioner. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det kan ge en vägvisare för personlig utveckling. Skriver du dagbok regelbundet? Jag försöker. Jag tycker det är avkopplande. Det känns skönt att reflektera i slutet av dagen. Jag föredrar att skriva på morgonen när mina tankar är fräscha. Det är en intressant tidpunkt för det. Har du någon specifik rutin? Ja. Jag mediterar i några minuter innan jag börjar skriva. Att meditera först låter uppfriskande. Det kan förbättra ditt fokus för dagbok. Det gör det verkligen. Jag skriver ofta om mina drömmar för den kommande dagen.
Det är inspirerande. Jag brukar skriva ner vad jag är tacksam för. Att skriva tacksamhetsdagbok är kraftfullt. Det förändrar ditt perspektiv på ett positivt sätt. Jag håller helt med. Jag märker att det lyfter mitt humör. Har du någonsin tittat tillbaka på dina gamla inlägg? Ja, det har jag. Det är fascinerande att se hur mycket jag har vuxit. Jag känner likadant. Det påminner mig om allt jag har åstadkommit. Kanske borde vi skapa en dagboksutmaning tillsammans. Det är en fantastisk idé. Det kan hjälpa oss att hålla motivationen uppe. Låt oss sätta upp några mål och regelbundet dela våra framsteg. Lektion 12. Middagsplaner. Vilken tid vill du äta ikväll? Runt 19:00, om möjligt. Passar det dig? Självklart. Klockan 19 är perfekt. Jag ser fram emot det. Underbart. Jag har varit sugen på italiensk mat. Hur är det med dig? Italienskt låter ljuvligt. Jag skulle kunna äta pasta just nu. Utmärkt val. Har du någon favoriträtt? Jag älskar fettuccine alfredo. Den är krämig och behaglig. Det låter gott. Jag föredrar något med lite krydda, som arrabbiatata. Ett utmärkt val. Smakerna i arrabbiatata är fantastiska. Ska vi beställa en förrätt också? Kanske bruschetta? Ja. Bruschetta är alltid en succé. Det sätter tonen för måltiden. Det gör det verkligen. Jag njuter också av krispigheten av rostat bröd. Tycker du att vi borde servera lite vin till vår måltid? Det låter härligt. En fin röd kan komplettera pastan perfekt. Jag håller med. Ett gott vin kan höja matupplevelsen. Har du provat vinutbudet här? Vad rekommenderar du? Jag har hört att deras Chianti är utmärkt. Den passar bra till italienska rätter. Låt oss beställa en flaska då. Ett perfekt tillskott till vår middag. Jag är exalterad. Den här kvällen ser ut att bli minnesvärd. Ja, verkligen. God mat och underbart sällskap är de bästa kombinationerna. Ska vi skåla för en härlig middag? Lektion 13. Utforska lokala delikatesser. Jag har velat utforska fler lokala fisk- och skaldjursrestauranger. Absolut. Jag har hört att skaldjuren i det här området är exceptionella. Ja. Färsk fisk och skaldjur som fångas dagligen är det som gör det speciellt. Har du provat stället nere vid Marinan? Jag har hört mycket gott. Inte än, men jag har den på min lista. Deras musslesoppa ska vara fantastisk. Jag älskar musslesoppa. Den är så krämig och mysig. Ja, verkligen. Jag föredrar den toppad med krispigt bacon. Knapriken ger något alldeles extra. Det låter gott. Vilken är din favoriträtt med skaldjur? Jag är förtjust i grillade räktakås.
De sprudlar av smak. Mums. Jag njuter av fisktacos med färsk salsa och avokado. Det är en perfekt kombination. Vi borde definitivt gå till den restaurangen tillsammans. Ja. Jag vill också prova klappkakorna. Jag har hört att de är gudomliga. Det kan vara ett roligt smakprov. Vi kan beställa flera rätter att dela på. Jag älskar att dela måltider. Det är ett så härligt sätt att prova olika smaker. Precis. Dessutom blir det en härlig matupplevelse. Vad händer med efterrätten? Det får vi inte glömma. Självklart. En key lime pie skulle vara ett perfekt avslut efter skaldjur. Jag håller helt med. Limens syrlighet är så uppfriskande efter en rejäl måltid. Låt oss planera att besöka restaurangen snart. Jag kan inte vänta. Lektion 14. Att förstå reformationen. Jag tycker det är fascinerande hur kyrkan ansåg att präster skulle tolka Bibeln för folket. Ja. Under årtiondena som följde efter Luther stod en tron inför betydande utmaningar. Martin Luther menade att individen borde tolka Bibeln själv. Precis. Hans idéer utlöste en rörelse mot personlig tro och tolkning. Det var revolutionerande på den tiden. Människor fick möjlighet att ifrågasätta auktoriteter. Absolut. Denna förändring gjorde det möjligt för lekmän att engagera sig i sin tro på ett djupare plan. Tror du att denna förändring ledde till fler splittringar inom kristendomen? Ja, jag tror det. Många olika samfund uppstod som ett resultat av detta. Varje grupp hade unika tolkningar och metoder. Det är ganska komplext. Det är det. Mångfalden i trosuppfattningar är ett bevis på rörelsens inverkan. Jag undrar hur kyrkans ledare reagerade på dessa förändringar. De var ofta motståndskraftiga. Många försökte behålla kontrollen över tolkningarna. Naturligtvis. Att förlora den kontrollen måste ha varit besvärande för dem. Självklart. Prästerskapets auktoritet utmanades som aldrig förr. Det är intressant att fundera över hur dessa händelser format den moderna kristendomen. Absolut. Luthers idéer lade grunden för religionsfrihet. Och det har haft bestående konsekvenser för samhället, även idag. Ja, visst. Människor fortsätter att söka sina egna vägar i att förstå tron. Jag tycker om att diskutera ämnen som detta. Det vidgar våra perspektiv. Jag med. Att förstå historia hjälper oss att uppskatta nuet. Här är det dags att utforska fler historiska ämnen tillsammans. Lektion 15. En dag på Kulturhuset. Jag märkte att hon bara var lite trött. Ja, det kändes som en lång dag för henne. Att vara runt bebisar kan vara utmattande. Hon gick med oss till ett stort fönster som hade massor av bebisar bakom. Jag älskade hur hon pekade på en spjälsäng med en liten bebis inuti. Den lilla var bedårande. Det är svårt att inte le åt hur gullig den var. Jag håller med.
Det är fascinerande att se hur varje bebis har sin egen personlighet. Ja. Vissa var så nyfikna, medan andra bara sov lugnt och stilla. Kontrasten är förtjusande. Bebisar kan ge så mycket glädje. Absolut. Såg du hur personalen interagerade med bebisarna? Ja. De var så vänliga och omtänksamma. Det är tydligt att de älskar det de gör. Det gör en betydande skillnad i barnens miljö. Jag uppskattar hur de skapar en välkomnande miljö för både bebisar och föräldrar. Definitivt. Det främjar en känsla av gemenskap, vilket är viktigt för nya familjer. På tal om gemenskap, tycker du att vi borde överväga att volontärarbeta oftare? Jag tror det skulle vara underbart. Att hjälpa till kan vara väldigt givande. Dessutom är det ett bra sätt att träffa nya människor och lära av varandra. Precis. Och vi skulle kunna ha en positiv inverkan på människorna omkring oss. Låt oss planera att återvända nästa vecka. Jag skulle gärna vilja se bebisarna igen. Det låter perfekt. Det ska bli kul att vara med. Lektion 16. Drömmar om semestrar. Några planer för din nästa semester? Ja. Jag funderar på att åka utomlands. Det låter spännande. Har du ett specifikt land i åtanke? Jag funderar på Italien. Kulturen och köket är så fängslande. Italien skulle vara fantastiskt. Har du varit där förut? Nej, jag har aldrig varit där. Jag drömmer om att utforska konsten och arkitekturen. Du kommer att älska museerna och den fantastiska arkitekturen. Jag hoppas kunna besöka Colosseum och se de otroliga konstverken i Florens. Det där är platser man bara måste se. Planerar du att resa ensam eller med någon? Jag skulle gärna vilja åka med vänner. Att resa tillsammans kan vara jättekul. Absolut. Gemensamma äventyr skapar ofta de bästa minnena. Hur är det med dig? Har du semesterplaner? Ja, jag funderar på att besöka Japan. Det har alltid fascinerat mig. Japan låter otroligt. Vad lockar dig till det? Blandningen av tradition och modernitet är spännande. Plus, maten. Maten. Sushi, ramen och tempura är helt enkelt himmelska. Precis. Jag kan inte vänta med att uppleva kulturen och prova autentiska rätter. Du måste också besöka tempel och trädgårdar. Skönheten är anmärkningsvärd. Jag planerar att göra det. Natur och lugn är viktiga delar av upplevelsen. Har du funderat på att resa med någon? Jag kanske åker med ett par vänner som också är intresserade av Japan. Det låter perfekt. Att resa tillsammans gör äventyret ännu roligare. Håller med. Låt oss fortsätta dela våra resplaner. Lektion 17. Vetenskapens arv. Visste du att Pasteur gjorde mycket viktiga upptäckter inom biologi och kemi? Ja. Hans bidrag var banbrytande och har haft en bestående inverkan.
Absolut. Hans arbete med grodteori förändrade hur vi förstår sjukdomar. Det är fascinerande. Det bidrog till att revolutionera folkhälsan. Ja, verkligen. De tekniker han utvecklade hjälpte också till vid jäsningsprocesser. Det är sant. Hans arbete påverkade bryggeri- och mejeriindustrin avsevärt. Han utvecklade till och med pasteuriseringsprocessen. Precis. Det förhindrar förstöring och garanterar livsmedelssäkerheten. En anmärkningsvärd prestation. Kan du föreställa dig hur annorlunda våra liv skulle vara utan den processen? Det är svårt att förstå. Vi har så mycket att tacka hans upptäckter för. Jag beundrar också hur han betonade vikten av vetenskapliga experiment. Ja. Hans rigorösa tillvägagångssätt lade grunden för moderna vetenskapliga metoder. Han visade att vetenskapen kunde lösa verkliga problem. Det är inspirerande. Han var inte bara vetenskapsman utan också en folkhälsoförespråkare. Han gjorde verkligen vetenskapen tillgänglig för allmänheten. Jag uppskattar hur hans arbete uppmuntrar till ett kritiskt förhållningssätt till hälsa och hygien. Vi borde lyfta fram hans bidrag i vår nästa diskussion eller presentation. Absolut. Att kombinera historia med vetenskap skapar ett engagerande ämne. Låt oss samla mer information och förbereda något minnesvärt. Jag kan knappt vänta. Att utforska dessa ämnen breddar vår kunskap och uppskattning. Här är det dags att lära av det förflutna för att förbättra vår framtid.